Da sier vi god morgen fra Norge. Vi har tatt ut litt deler av teltet her på tork. For det er litt bløtt siden før natten, så forhåpentligvis kan vi få det å torke opp nå når vi skal kjøre. Tyvärr ser inte himlen allt för lovande ut, så att hoppas regnet håller uppe. Frukostdags. Med den utsikten? Ja, alltså det är inte så illa. Har ni sovit gott då? Jajamän. Faktiskt var det rätt så behaglig temperatur för en gångs skull. Var det uppehåll? Ja. Har du sovit gott, Siri? Ja. Så bra. Nu kan du flytta lite bortåt. Så bra, det er jeg. Kom igjen. Så bra, hjelper du meg? Så bra. Kan du ta de lilla snørene da? Jeg skal ta et stykke. Lite blåsigt. Väldigt vackert här. Sista stoppet i Norge förmodligen. Vi närmar oss finska gränsen. Det var gött att sitta ute och äta och njuta av utsikten och titta sig omkring här lite grann. Så att nu blir det Finland. Då var vi vid gränsen. Här har vi Riksröset. Och där har vi välkommen till EU. Nice. Klippning i Finland är inte så noga. Hur fort kör vi egentligen? 30 håller i färgen. Liksom bara surfar.
halvmeter ovanför. Oj, så jävlar. Nu kan vi kanske köra om. Vatten som rör sig, så vi ska fylla på dunkarna. Tankar vi i Finland också, ja. Nej, det sa den innan. Vi är inte betrodda med mer än så på Monstercard. Jaja. Då kör vi över oss. Gränsen till Sverige. Riksgräns. Stannat för natten någonstans mellan Pajala och Korpilombolo, tror jag det heter. Här är väldigt lugnt och skönt, men tyvärr är här väldigt mycket myggor så att vi får fly in i tältet. I alla myggor! Vad vill du? En mygga sitter värst. Min mage skrattar. Skrattar magen? Kan du blåsa ut ljuset, Siri? En gång till. Jag har det. Du kan ta sig. Du kan ta sig. Här kommer masken. Kommer masken. Ställ upp. Läser ni? Jag har läst en hel bunke böcker, ja. Mm. Och jag sticker. Flytta mig med. Vad gör du? Jag tror jag tassar där på boken. Snyggt, säger vi. Jag tycker det. Let's see.